Om jag har förståelse för vad vi vill att armarna ska göra i kombination med kroppens rörelser när jag är på golfbanan, då kan vi också börja titta närmare på hur vi kan använda vår fysträning för att på så vis skapa rörelserna, eller i alla fall skapa förutsättningarna för rörelserna. Här tycker jag det är en viktig del att skilja på, som vi alltid gör när det gäller fysträning mot golfteknikträning. Att tro att vi kan till exempel stå i gymmet och träna på någonting och sen kommer det automatiskt följa med ut när vi börjar svinga en golfklubba, funkar inte riktigt så. Vad vi däremot kan göra är att påverka våra rörelsemönster och på så vis utveckla vår kunskap. Utveckla att vi känner igen rörelser och på så vis har lättare att genomföra dem när vi väl provar att göra det med en golfklubba. Så oavsett om du känner att du har provat till exempel ut att rotera armen, du har provat med din abduktion och allt för nu är, men det känns inte riktigt hundra, eller om du bara vill bli ännu bättre på det, så kan det här vara övningar för dig. För att se att kroppen funkar bättre för det vi vill genomföra, eller att vi helt enkelt gör det ännu lättare att genomföra det vi verkligen vill göra. Och när det kommer till armrörelsen så blir den tillsammans med resten av kroppen som ett resultat. När vi pratar om just träning så kommer det bli lite mer komplext och lite mer funktionellt. Inte på något sätt för att skrämma upp dig. Jag kommer göra ett par olika steg uppåt. Min trestegsraket som jag kallar det. Det funkar lika bra här. Men ta hänsyn till att vi kommer göra det med lite mer komplexitet i det här. Så se till att vara ordentligt uppvärmd och alla de här delarna. Några av dem tycker jag också om att göra med lättare vikter. Skulle du vilja hålla i någonting bara för att göra det lite mer naturligt, till exempel driva armen, funkar det absolut hur bra som helst. Men låt oss börja från början med det första steget i den här raketen. Så det första jag vill göra för att se till att vi börjar skapa rörelse i armarna är helt enkelt bara ställa mig i min golfposition lite framåt lutad här. Jag kommer härifrån vilja ha mina armar framför bröstet, lite som jag skulle göra mig redan för att boxa framför mig. Men det istället för att boxa framför mig kommer jag göra nu är faktiskt att boxa lite som om jag skulle göra en golfsving. Så jag tänker mig att min högra hand börjar. Jag kommer nu vilja boxa så långt bakom mig upp i luften som jag kan och komma tillbaka. Så jag kommer gå upp och komma tillbaka. Jag gör det 3 gånger. Och som du ser, när jag tänker mig att jag boxar där uppe så kommer jag naturligtvis påverka hela kroppen i den här kedjan. Nummer 2 är att jag byter från höger hand till vänster hand. Samma känsla. 1, 2, 3. Och jag tror du ganska fort kommer känna att det blir en kedjereaktion i hela kroppen. Självklart vill jag också göra det här åt andra hållet. Då tar vi samma position. Här tänker jag att jag börjar med vänster och sen följer jag efter med höger. Så vänster, boxar, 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 höger, boxar, boxar och boxar. Så där får jag redan där mycket av de här rörelserna jag behöver i axelplan, eller snarare i axlarna, i hela kedjereaktionen som vi eftersträvar i våran golfsving. Kan jag, eller vill jag, kan jag sedan ta det vidare ett steg till. Det jag kommer göra nu är från samma utgångsposition, händerna på samma ställe, även lägga till ett kliv med ett av mina ben. Jag kommer börja med vänster för att göra det lite lättare. Så, eller mitt främre ben skulle jag också kunna säga. Det jag kommer göra är att ta vänster ben framför höger samtidigt som jag gör det. Jag kommer också vilja slå upp i luften, alltså härifrån, ben framför, upp i luften. Ben framför, upp i luften. Ben framför och upp i luften. Sen självklart byter vi sida. Ben framför och upp i luften. Och hela vägen upp. Du kanske såg på mig att jag gjorde det på båda sätt. Jag kan antingen välja att göra det med blicken nere som att jag slår en golfboll. Eller följa med blicken upp. Båda delar funkar. Det kommer att handla om hur mycket jag vill att nacken och bröstryggen ska få jobba. Och ja, jag brukar blanda en hel del. Självklart vill jag också göra det på det andra hållet. Så härifrån kommer jag ut av mitt höger ben framför det vänstra. Vi börjar med vänster hand uppåt. Pang. Pang. Och pang. Därefter tar vi höger hand uppåt. Pang. Pang. Och pang. För att helt enkelt få till hela rörelsen. Vi driver den nerifrån, går upp genom hela kedjan, ut i handen. Ska vara mycket av rörelsen som vi vill i axelleden. Det tredje steget i den här raketen blir att jag helt enkelt istället för att ta min vänstra fot, eller snarare den främre foten, framför den bakre, kommer jag nu ta den bakre foten och flytta på den. Så jag tar samma utgångsposition, jag kommer nu ta mitt högra ben, rotera ut, och går upp och boxar. Så härifrån, rotera ut, upp och boxar, rotera ut, upp och boxar. Samma känsla med vänster, upp och boxa, upp och boxa, upp och boxa. Självklart byter vi sida, så vänster fot utåt, vänster hand följer efter. Pang, pang och pang. Jag tar med höger hand istället. Upp och boxa, upp och boxa, upp och boxa. Ganska fort tror du kommer känna hur mycket kroppen får jobba ända nerifrån hela vägen upp. Men framförallt vill vi här faktiskt fokusera på vad våra
axlar våra armar gör. Det tror jag också kommer känna ganska tydligt. Jag kan göra de här med till exempel 1 eller 2 eller 3 kilo hantlar i mina händer. Bara för att lägga på lite belastning. Jag behöver inte göra det tyngre än så. Då tycker jag hellre att det är en bra idé att vilja göra det här för en träningssaks skull. Mer än bara rörligheten. Då tycker jag att speed är en mycket bättre lösning. Så jag gör det här så fort som möjligt. Precis som jag hade med att svinga en golfklubba fort. Samma sak med steget. Snabbt. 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 Hellre det än att vi lägger på vikten, men jag kan också lägga på lite vikt och bibehålla snabbheten för att verkligen träna de där musklerna på ett explosivt och kedjereaktionellt sätt. En fullsmäckad vecka har nått sitt slut för den här gången. Intressant att prata armar och hur de påverkar alltihop. Vi kommer fortsätta som sagt att titta närmare nästa vecka på handleder, handledrörelse, handledsrörelser och en massa andra härligt nördigt som vi kan ta del av eller snarare hjälp av för att utveckla vår del av golfsvingen. Jag hör jättegärna vad du tycker om den här typen av video ifrån mig och det enklaste sätt att påverka det är att lämna en kommentar här under. Hjälp mig också gärna att sprida mina videos genom att trycka på gilla och naturligtvis prenumerera på YouTube-kanalen för att få fler golfare att hitta msbgolf.se. Så länge för tack så mycket för att du tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.